Hej, Daniel Lutzov här med min kollega Roger Cronholm. Idag tänkte jag att vi skulle prata lite om vårt gripdon PGN-plus-P, marknadens särklass bästa universalgripdon. Men innan vi gör det så måste vi dra lite historia. 1983 lanserade vi det första standardiserade gripdonet på marknaden. Sen kom PGN-plus och sen kom PGN-plus-P nu då. Och vad var den stora skillnaden mellan första och andra generationen? Jo, den största skillnaden är att man tittade på styrningen. Den första generationen har tre spår, som du ser här. Detta utvecklar man till vårat patenterade multitandstyrning. Och det menas med att man har fler klackar, spår, som kallas styrningen går på. Detta medföljer att man får en stor area som gör att man kan ta upp mer moment. Men vad innebär det för kunden då? Fördelen är att det blir ett mer robust skripto. Och i och med att du kan ta upp mer moment så kan du ha längre fingrar. Det är bra. Mm. Men tredje generationen, vad har hänt här nu då? Där har vi tre fördelar. Första fördelen är att man har vidareutvecklat den här multitandstyrningen som jag nämnde. Så man har ännu mer area, ännu mer yta då. Så det blir ett betydligt mer robust gripdon och du kan ha ännu längre fingrar. Andra fördelen är kolven som lufttrycket trycker på. Den har man optimerat mot huset av gripdonet, så de har en större area även här. Area med lufttryck genererar ju en kraft ut, så den har blivit betydligt högre på fingerrörelsen. Tredje fördelen är att vi har slipat in små fickor på styrningen. Ni ser det blåa här. Dessa fickor fångar upp smörfettet. I och med att smörfettet är som all media, vill alltid ta den enklaste vägen. Så trycker man ihop två sidor så vill ju fettet antingen gå ut dit eller hit. Så istället för att vandra ut så vandrar det in i fickan. Så att nästa gång man öppnar eller stänger gripen så smörjer man styrningen. Men varför ska jag som kund välja det för den gamla PGN Plus som fungerar jättebra hos mig? Mm. Du har ju betydligt mer robust gripen, starkare och du kan ha längre fingrar. Det är till och med så att man kanske kan gå ner en storlek på gripen. Dessa gripen finns ju från 2,5 mm upp till 45 mm i slag per finger. Med en kraft från 180 till 2600 Newton. Så fördelen här är att till samma applikation så kanske man kan gå ner en storlek. Speciellt om det är utrymmesbrist. Men om jag har ett PGN Plus idag och vill byta det, passar det min applikation bara rent av? Eller måste jag bygga om allting? Nej, det passar utan att behöva någon ombyggnation. Det är samma byggmått och det är samma interface. Både mot maskin och mot fingrarna. Men om jag förstår det idag rätt så innebär det att om jag väljer PGN Plus P så får jag ett som både är starkare och bättre livslängd och längre smörjintervaller än det befintliga jag har. Absolut. Och det är det som är själva fördelen med tredje generationen då, PGN Plus P. Bra. Mm. Tack så mycket för att ni tog er tid. Tack så mycket.